Would you tell everybody your names, where you're from? Jag heter Isa. Jag är från en by lite utanför Luleå som heter Embers. Så jag kommer lite mellan Luleå och Piteå. Okay, yeah, I know where that is. Yeah. Yeah, I think I've been there once. Yeah, what about you? Jag heter Vilma Eriksson och jag kommer från Loxund och där då en och en halv mil utanför Luleå. I've been skiing there. Okay. Ja, jag heter Titti och jag bor i Alvik som är mot Älvsbyhållet. Mm, en bit utanför Luleå också. Okay. And how did you all meet them? Jag och Titti, vi lärde känna varandra under förskolan så att vi har spelat musik med varandra sedan vi var väldigt, väldigt små. Och Isa träffade vi under högstadiet och vår trummis som tyvärr inte är här idag. Så att det var under högstadiet vi alla träffades och började spela musik tillsammans under musikalerna som vi hade på skolan. Mm. What is that, less school or what is that? När vi gick på NLV så vi hade med lite musikaler varje år som vi var med i orkestern allihopa. Okay. Det var liksom där det började. Ja. Mm. So you all played in an orchestra and then you formed a band, Red Embers? Ja, mer eller mindre. I think there's two interesting things there. Who suggested that you should form a band? Det bara hände. Vi kände att men det är så kul att spela musik tillsammans och vi vill fortsätta göra det här på skolan. Så att det blev så naturligt att vi har börjat spela tillsammans. Och sen var det även en spelning för Villa Kids som vi då hade som en första spelning. Och då kände vi också att ja, vi vill fortsätta spela för folk och underhålla.
Except, are you wild kids then? So, but you all enjoy music in any case. It's what kind of musical influences have you had? Who do you like? Vi spelar mycket First Aid Kit, så de är våra stora. Ja, First Aid Kit, men vi spelar egentligen nästan all musik. När vi väl har vår trummis med, då spelar vi mycket funk och soul och lite mer fartiga låtar. Så att, men vi lär, jag menar, Greta Van Fleet är lite mer Led Zeppelin inspirerat, lite rock. Det är September med Earth, Wind & Fire och jag menar Diana Ross och Sister Sledge och Steve Wonder, alla de där bra. Well, that sounds to me a little bit like 1970s, 1980s disco music. Mm-hmm. Disco. But then First Aid Kids, they have those lovely harmonies that they do. Is that something we can expect? Ja, det är ofta när vi är tre som vi är nu, då kör vi kaffe. Så ja, det är något som är väldigt bra. Så det blir lite mashups av lite mer 80-90-tal med modern och sånt. Så vi gör områden. Okay, have you considered writing your own music at some point? Ja, jag har spelat som live, men snart. Okay, well, that sounds exciting. Yeah. We can see the development as it goes through. So, the idea with the band is to build on the band, or what are your plans for the future with the band? Ja, vår främsta plan är väl då såklart att kunna skriva klart flera låtar och kunna framföra dem och sen kanske släppa en EP på Spotify eller så. Så att det är väl det vi siktar på nu främst, tror jag. Mm. It's not that easy to get things going, is it? Vi går ju även olika linjer på gymnasiet, så det är ju lite svårt alltid att hitta tid att skriva. Men när vi väl har det, då gör vi det. Well, I'd like to say that it gets much easier after school, but I think most of the bands that I've spoken to all say the same. It's difficult with life, with work and everything else to get things going together. But okay. Well, thank you very much. You never had it easy, I know, but I still remember you and what we used to say. So I say this my song for you, my friend. You can only see that I can hardly let this go, no, no, yay. So listen to the sound of my voice. You better send him all my love, cause he's giving me no chance, no, no, no. Listen to the sound of the voice. Ha, I rack him up and he's a freedom fighter. He's handling a choice and I know the theory of a muffin is the one of a friend. But what you really see is what you get the in the end. But what you ever gonna do, I don't know. And the theory of a muffin should not fall down, cause she is the wisdom of not fool around. Why did you leave your sins on the ground? You never had it easy, I know, but I still remember you and what we used to have. So I say this my song for you, my friend. You can only see that I can hardly let things go. No, no, yeah. Whoa, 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 yeah, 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 yeah. You never had anything, I know, but I still remember you and what we used to say. So I say this my song for you, my friend. And you can only see that I can hardly let this go. No, no, yeah. Muffin is the one of a friend, and what you really see is what you get in the end. And the ragamuffin should not fall down, cause she has the wisdom of not fall around. But why did you leave your good sense on the ground?
but I still remember you and what we used to say, so.